Idag har vi styrt vår kurs mot Nangang Exhibition Hall, där större delen av Computex-mässan går av stapeln, det vill säga de flesta ställer faktiskt ut i de här mässhallarna. Men innan det så var vi på Bella Vita där AMD hade sin presskonferens i morse. Det var Lisa Su som gick upp på scenen och det var snack om APU-er nästan uteslutande, det vill säga processorer med en lite starkare grafikdel. Det snackades om Richland, vilket är deras senaste A-serie. Vi har en recension uppe på sajten. Läs jättegärna, en väldigt matig recension och få lite omdömen då kring den här nya processorplattformen. Men om vi går vidare till nästa generations APU från AMD så är det Kaveri, och det snackades det också väldigt mycket om. Kaveri är tydligen on track enligt Lisa Su och den ska snart levereras ut till OEM, det vill säga för integration då i färdiga system. Lanseringen ska ske till stationära system i fjärde kvartalet och i första kvartalet lär vi få se för laptops och mobila segmentet. De visade även upp ett litet live-demo som grädde på moset där de kör Devil May Cry på den integrerade grafikdelen och det flöt faktiskt väldigt, väldigt bra. Det problemet var att vi inte fick ta del av några inställningar eller det faktiska FPS-värdet då. Vilket gör det svårt att avgöra prestandan, men av det vi såg så rullar det på fint. Vi kanske får veta någonting mer framöver om det här demot. Sist men inte minst så fyller Ruby 10 år, AMDs kvinnliga maskot. Och det firar de med ett nytt grafikdemo drivet av CryEngine 3. Och de visade upp det här demot live, de körde det på ett HD 7990. Varken jag eller Jakob var särskilt imponerad av det här demot. Det var, visst, grafiskt var det väl fint bitvis, men det var väldigt mycket screen tearing och det såg inte ut att flyta så här jättehundraprocentigt. Ja, ni får säkert se det här i sin helhet när det kommer ut till det publika. Men det var i alla fall det som AMD visade på sin presskonferens under Computex 2013.